Ja, det är ju inte mycket snack om Rull 2. Faktum är att vi har fem bra målchanser i första halvlek. Men det blir lite symboliskt här, alltså att vi tar oss fram, men vi tappar, man glömmer bort alla de här tappade bollarna som är på deras planhandel. Som Helsingborg bara vänder spel och kontrar oss på oss. Och där hade vi alldeles för dåligt försvarsspel idag. Och det gällde ju bägge halvlekarna, även om vi försökte stabilisera lite i andra genom att spela tre centrala. Men vi hade problem att hänga med. Så det är definitivt ingen godkänd prestation från vår sida. Utan även om vi har haft mycket Europamatcher så måste vi klara av att prestera bättre. Okej, okay. Nej, det var en sån match som jag är inte nöjd med matchen mot Kalmar. För det att vi varierar för mycket. Vi är strålande på en del ting som vi gör. Offensivt så är vi dåliga på en del defensivt arbete. Så slarvar vi för mycket. Så vi måste bara öva på att bli bättre. Och vi har en ny anledning mot Elfsborg borta att bli bättre. Men de gångerna vi får rätt fart och rätt passning, alltså rätt valg av spelaren, så skapar vi svårigheter för Kalmar. Och en del av målen var snygga mål, fina övergångar och gott spel. Men vi ska vara på oftare på det nivå. Och det måste vi ha ett krav på oss, hvis vi ska ha en chans till att vara med i toppen i Allsvenskan. Och hvis vi ska kvalificera oss till Champions League så måste vi det. Så enkelt är det. Så, all honnör till killarna, de jobbar gott och de löper hela vägen in. Men vi ska aldrig vara nöjda i fotboll. För fotboll är ett game där vi kan bli hårt straffad. Som någon riktigt säger, att Kalmar också sina chanser. Helt onödigt, så när vi leder 2-0 så ska vi inte ge motståndaren chanser. Vi ska vara mycket mer kontrollerat än det vi visste. Så det är något att ta fatt i. Så, det är min uppfattning av dagen. Okej, okay. Tack så mycket. Ingen som tackar vi för intresset. Kör på. Ja, jag tar för det.